morgon, god morgon. Trevligt att ni väljer att vakna med oss här i morgonstudion denna måndag. Klockan har hunnit passera 7:30 och vi ska prata flyg. För flygtrafiken står då för omkring 2% av de globala utsläppen av koldioxid. Och utbudet av hållbara alternativ till fossila bränslen till flyget då är mycket litet. Vad finns det då för politiska strategier för att skapa en hållbar infrastruktur? Nu har vi ju en ny regering på plats och en av de som har behållit sin post är Tomas Eneroth, infrastrukturminister. God morgon. God morgon. God morgon. Hur ser planen ut för att skapa ett hållbart flyg? Det handlar både om att se till att flyget kan övergå till biodrivmedel så att vi både får produktion för biodrivmedel och dessutom se till att vi kan blanda in biodrivmedel i det flygbränsle som finns idag. Och sen naturligtvis att titta runt hörnet med elektrifiering av flyget. Det kommer att ta lite längre tid. Men allt som gör att vi kommer närmare målet, världens första fossilfria välfärdsland, det är ju naturligtvis något vi driver på stenhårt. Det gör vi ihop med branschen, men också med statliga insatser i form av forskning och utveckling. Mm, just nu handlar det om svenska flygbranschen. Förra veckan så hade vi besök här i studion. Chefen för just då svenska flygbranschen, Fredrik Kämpfe, han efterlyser en plan och en inriktning när det gäller då utvecklingen av hållbart flyg. Vi lyssnar på hur det lät när han gästade oss. I Sverige så har vi inte pratat så mycket om elflyg. Det är intressant för att förra året så gick Norge ut på bred front och sa att vi ska ha elflyg inrikes i Norge 2040. Och i Sverige så har man inte kommit dit än. Och vi vill nu uppmärksamma det här och försöka få inte bara politiker men myndigheter och andra institutioner i Sverige att se att det här är en enormt fin möjlighet att flyga effektivt, flyga rent och även flyga på fler ställen än tidigare, för det här är också ett billigare flyg. Men då måste vi ha den politiken och den inriktningen. Och det kan man säga att just nu så ser jag ingenting i politiken som stöder just den här utvecklingen. Vad säger du? Vad är ditt svar till branschen? Framförallt att jag är glad att branschen äntligen har vaknat ordentligt och till och med tagit fram ett eget program för att nå fossilfrihet. Fordonsindustrin och andra branscher var ju långt framme och har ju sedan länge arbetat med att ställa om till elektrifiering och biodrivmedel. Här var ju flyget lite konservativt. Det handlade väldigt mycket om att kritisera flygskatten snarare än att ta fram nya alternativ för att ställa om flyget. Nu är man på plats. Nu har man med hjälp av Fossilfritt Sverige sett till att man har ett eget branschprogram. Och där skriver man just att biodrivmedel är den viktigaste prioriteringen. Eftersom elflyg har, för att citera, en låg teknisk mognadsgrad, tror jag de säger. Men det är ju inte ett hinder för att vi inte ska vara där. Vi lägger nu statliga pengar från Vinnova, från Chalmers eller från Luftfartsverket för att utveckla elflyget i Sverige. Jag brukar säga att vi ska vara en permanent världsutställning när det gäller ny smart miljöteknik. Och kan flyget vara en del i detta? Ja, då kommer vi lite närmare målet fossilfritt. Men är vi inte lite sena i Sverige ändå, om man jämför med andra länder? Nej, faktiskt inte. Jag vet att man nämner Norge här och det är klart att där har motsvarigheten till Swedavia tagit ambitiösa mål. Men när det gäller teknikutveckling så ligger vi också tillsammans med många andra länder ganska långt fram. Men man ska komma ihåg att till skillnad från fordonsindustriklustret så har vi i Sverige, vi har bra flygindustri, men de stora beställarna som driver i detta, det är ju Airbus och Boeing och andra aktörer, plus en del mindre företag nu som vill ta höjd för de nya drivlinorna. Låt säga att vi ändå kan bidra till att de utvecklas i Sverige. Det är precis där vi jobbar just nu. Just när vi tittar på att det är de här stora jättarna som driver detta, de har ju idag ganska mycket stöd från den amerikanska presidenten. Hur mycket spelar det in när det handlar om att få fram miljövänliga plan? Det är ett bekymmer rent generellt att vi både i USA eller i en del europeiska länder ser en klimatbacklash och att vi faktiskt i Sverige så sent som i december röstades det igenom en budget som Moderaterna och Kristdemokraterna stod bakom med ganska brutala besparingar på klimat- och miljöområdet. Nu är vi tillbaka, vi tänker lägga en ny budget, vi vill satsa på klimat- och omställning för det som Sverige kan både exportera men också faktiskt genomdriva med den klimatpolitik vi har. Om vi skiftar över till tåg, det är ju någonting som många väljer att åka nu. Köpenhamn, Hamburg, Paris, det är städer som har höghastighetståg. När kan det bli verklighet också här i Sverige? Jag tror fullt utbyggt så handlar det om snarare 2040 kanske. Men redan nu är vi faktiskt på gång i nationell plan att bygga sträckorna mellan Linköping och Järna, Göteborg, Borås och Lund, Hässleholm.
Och vi har ju sagt att vi vill att vi bygger nya stambanor för höghastighet, både för att kunna hitta klimatsmart alternativ till flyget, men faktum är att också att järnvägssystemet behöver ha nya stambanor. Det är för trångt på våra spår. Pendeltågen, godstågen, de kommer inte fram om vi inte bygger mer spårkapacitet. Men tidigare så har ju ni sagt att också Moderaterna ska vara med på beslutet för att säkra finansieringen då på lång sikt. Och Moderaterna har sagt nej. Vad talar för att det kommer bli ett beslut den här gången och att man kan ändra den här inriktningen? Jag tror att de flesta är medvetna om att Reinfeldt-regeringen påbörjade något som heter Sverigeförhandlingen. Och där höll man på under hela mandatperioden sen när vi övertog det projektet och förhandlade med kommuner och regioner. Så nu har ju kommuner och regioner i Sverige ställt upp och sagt att om vi bygger nya stambanor så är vi beredda att bygga bostäder. Det är ett bra sätt att medfinansiera. Det där pockar på beslut, för tar vi inte det så kommer faktiskt kommuner och regioner behöva göra andra vägval. Så det talar för att vi måste fatta beslut under den här mandatperioden. Men då är det ganska tuffa ekonomiska åtaganden. Det handlar om över 200 miljarder de kommande 20-30 åren. Och då vill jag naturligtvis att det ska vara så bred förankring som möjligt, för det är ett långt ställningstagande vi ska göra i Sverige. En sista fråga innan vi släpper in Nils och vädret. Men varför samarbetar man inte i de nordiska länderna? Här pratar vi om län och region. Varför pratar man inte om hela Norden? Faktum är att vi gör nu det i större utsträckning. Vi talar om att utbygga korridoren över till Oslo via Örebro med ett nytt koncept. Och vi har faktiskt bra förbindelser nu med Finland när det gäller Norrbotniabanan och förlängningen. Så att i ökad utsträckning så sker det också. Och det hänger samman med hur EUs finansieringsmöjligheter ser ut. Här har vi nämligen möjlighet att söka stöd från EU för finansiering av kommunikationer över gränserna. Allt för att vi ska ha smartare transportsystem men också kunna klara klimatmålen. Tack så mycket, Thomas Eneroth. Tack.